Ja, Kristoffer. Ja. Din nya utställning. Grattis. Tack. Hur känns det nu när den hänger färdigt? Ja, det känns det. Väldigt lättad att den är på plats faktiskt. Mm. Du hade lite trassel med att få hit alla grejer. Ja, det var ett litet moment där. Stressmoment som vi sen löste och sånt. Men att allting är bra nu. Så det är jättekönt att äntligen ha den installerad. Ja, det är en jättefin utställning. För de som inte riktigt är hemma på tekniken, kan du börja med att berätta lite grann om vad det är vi ser? Att vad är det? Ja, alltså jag har jobbat med multiexponering i många år. Och det här är ju egentligen multiexponeringar också, fast det är gjort med att jag inkluderar mer digitala hjälpmedel så att säga. För att kunna göra exponeringar med upp till 4 bilder snarare än bara 2-3 som jag brukar göra med min kamera multiexponering. Just det. Så det här är en annorlunda serie som är mera, vad ska man säga, den kanske är mer enlighet med min fantasi snarare än begränsad av min teknik som tidigare. Mm. Så det är därför som jag vill göra annorlunda serie i det här pågående projektet Symbios. Just det. Och du jobbar väldigt mycket med de här utfrätta bakgrunderna och får de här skarpa kontrasterna. Och ja. Det blir ju ett väldigt poetiskt uttryck. Jo, jag tror att det här poetiska är ett jätteviktigt nyckelord i mina arbeten och det här grafiska också. Jag var grafiker förr och kanske syns i mina bilder lite. Just det, och du har också bakgrund som målare och tecknare. Ja, det var ett stort intresse innan jag blev fotograf då plötsligt. Mm. Mm. När du planerar dina bilder, har du liksom en färdig idé då? Jag tänker att de känns så, dels det här kontemplativa, att man går in i ett visst lugn i de här bilderna, att de har ett sånt tempo. Mm. Men de känns också väldigt planerade. Mm. Är det någonting som tekniken kräver? Att du med de här, du kan inte liksom... Mm. Jo, det är liksom både och. Ibland så kan det vara en känsla, men ofta så är det en bild som jag typ skissar i huvudet några dagar eller veckor och sen slipper jag den inte. Så då måste jag bara skapa den för att bli av med den. Och det är väl ofta så som bilderna blir till, eller projektidéer också. Man tänker den klassiska liksom multiexponeringen, så var väl någonting som hände av misstag på något vis. Ja. Men jobbar du också med slumpen på något vis? Sådär att den... Ja, till en viss grad ja. I den här serien så är det ju mindre. Med riktig multiexponering så har man kanske 20-30% som är slumpen. Man tänker liksom grafiskt, men en del element kan du inte ha fullständig kontroll på. Nej. Så det är en anledning till att jag efter 10 år ville prova att göra med mer kontroll för att se att vad händer om jag tar bort begränsningarna? Blir det mer jag då, eller är tekniken jag? Precis. Var det då i den samma veva som du rent experimentellt kom fram till den här grejen som fick ditt konstnärskap att lyfta också internationellt? Att du blev väldigt uppmärksammad för den här tekniken? Tekniken var, tror jag, viktig. Just det här, för det var nytt då. Det att det inte var gjort i Photoshop så väckte mycket, vad heter det, uppmärksamhet och folk ville lära sig hur man gjorde det, allt från privatpersoner till agenturer och sånt. Ja, just det. Ja, för det ligger ju liksom nära till hands att man tror det när man ser bilderna, så att jaha, det här är gjort i Photoshop. Ja. Och det är ju väldigt intressant att det inte är det. Ja, ja precis. Ja, det kan ju vara ett så här driv på något vis, man får en bild i det att mitt alltså bara slår den, att du får gör en problemlösning, att den här bilden ska jag kunna göra i kameran faktiskt. Mm. Men att det är sånt här att man, du har vissa idéer som pågår i bakhuvudet, sen löser du dem när du står och diskar eller någonting mitt i allt. Då. Ja. Och då måste du bara genomföra dem. Så här bildmässigt, den har, som jag sa, så har den väldigt ett lugnt tempo. Mm. Det är ju inte någon sån här käftsmällar de här bilderna, utan de är ju väldigt, de talar ju till de där inre bilderna. Ja, alltså absolut. Det har vi ett till nyckelord som är jätteviktigt i serien och har varit det sedan jag började för 10 år sedan. Det är det här lugnet och den här känslan liksom. Ja. Harmonin på något vis. Ja. Symbiosen mellan människan och naturen. Tidlösheten är också ett tredje jätteviktigt nyckelord. Det lämnar mycket mer till fantasin igen. Sen det här anonyma porträtteringen, liksom, det handlar inte om personer jag fotograferar. Jag fotograferar människan, liksom, olika människor. Ja. Håller dem gärna liksom, anonyma.
Ja, de blir ju väldigt, de representerar ju istället liksom barnet, va? Mm. Istället för just det barnet. Ja. Och det som jag slås av är att det blir ju nästan som en liten kullerbytta i det här med den här dubbla exponeringen, att du får nästan den sista exponeringen blir inom dig själv på något vis. Ja, det är ett fint sätt att tolka det på, det är det verkligen. Just för att, ja, men det är fint av den anledningen att en viktig grej med bilderna är att de inte ska vara klara, utan att det ska kunna stimulera snarare betraktaren just att skapa sina egna tolkningar kring det. Och även mig liksom, jag vill inte skapa en bild som betyder en sak eller en, som återskapar någon händelse i livet eller så. Utan det ska snarare vara en känsla, ett tema som kan skapa nya tolkningar för mig själv också. Men man kan ana att du har en förbläs för liksom symbolism och kanske surrealismen också. Ja, absolut. Ja. Ja. Symbolismen, viktigt, absolut. Det gillar jag. För att där igen så kan du då börja tolka det på flera sätt. Vad händer om man kombinerar den här symbolen med den? Vi har barnet, fjärilen. Och vad symboliserar annat fjärilen? Den är kör. Vad annat är kört? Naturen kanske är kör. Mm. Barnet kört. Ja, det kan vara allt möjligt liksom. Men det blir intressant. Ja. Ja, och det som är väldigt påtagligt är förstås människa och natur i den här kontext. Symbiosen. Mm. Att det blir högst påtagligt i detta. Mm. Och man tänker också de flera av porträtten och övergår ju liksom i nästan ett sönderfall, att det är fragmentariskt och att man får en stark känsla av att det är någonting förgängligt i det hela. Ja, precis. Det är ju en lite sådär memento mori, att det är också väldigt vackert i det där sönderfallet. Det intressanta är att majoriteten kan tycka det, men det finns också de som kan tycka att de är väldigt skrämmande. Mm. Jag minns en gång som jag hade en utställning många år sedan i Fraseborg, så var det någon som kom in i utställningssalen och som bara backade ut liksom. Så att, jag har aldrig mött den reaktionen någonsin. Mm. Men det är olika. Men de flesta tycker att det finns en harmoni och inte något skrämmande någonting. Liksom. Samtidigt, den typen av reaktion är ju någonting som man som konstnär kanske gärna vill komma åt någon gång också. Ja. Alltså, blir det alldeles för lättuggat eller liksom lättsmält så finns ju inte det nödvändiga motståndet. Så att en viss kuslighet tycker jag är alltid att föredra, att man får ruskas om lite grann i alla fall. Ja, absolut. Det finns ju en gnutta svärta bland melankoli i mina bilder också. Det finns det. Och det är väl för att mina bilder är ganska så här, vad ska vi säga, ärliga. Det handlar om att kanske uttrycka sig. Jag kan ha ett så här skaparabstinens och då måste jag liksom skapa någonting som är givande för mig då. Ja. Och kanske man kan se det här skaparabstinensen som terapi på något vis, terapeutiskt liksom. Just det. Eventuellt. Och då blir det mer uttrycksfullt också. Mm. Ja, det har de ju samtliga verk gemensamt också, den där psykologiska undertonen, att de verkligen tvingar betraktaren att tänka efter på något vis. Eller inte tänka efter, men åtminstone hamna i det läget att man blir att tänka. Mm. Och då har man ju vunnit massor. Ja, det var jag hoppas på, att de ska stanna upp och titta på den länge och kanske återkomma till den. Mm. Och inte tröttna genast. Jag menar, Instagram är fullt av jättefina bilder. Men många av bilderna saknar budskap eller poäng. Utan det handlar bara om att skapa något vackert. Mm. Och då faller det lite platt. Eller det är liksom, det känns som att ett konstverk som ska vara länge så måste, visst, det måste vara fint och tilltalande. Men sen om det också står för någonting, så då blir det stabilare, om man ska säga. Ja, och det är lite grann som att en liten pusselbit saknas. Det är som att ingen människa som är, ska vi säga, som folk tycker illa om en solnedgång. Mm. Men en bild på en solnedgång, så finns det ju ett naturligt filter mellan den verkliga solnedgången när du har kanske står på en klippa eller du hör en mås som skriker. Eller. Precis. Så att det är ju, i det allt för undersköna så finns det ju en tråkighet, det är ju bara så. Mm. Jag instämmer. Här är sista verken då.
Här framkommer ju den här känslan av negativ space också väldigt tydligt. Mm. Jag är själv en sån som gärna letar betydelsen i mellanrum. Mm. Och den här är ju snubblande nära att den här formen blir att betyda någonting också. Ja, den är ju liksom geometrisk på sätt och vis. För de är inte tvillingar, men de är syskon och liknar varandra rätt mycket. Så då blir det så här harmoni, symmetri och grafik som vi pratade om tidigare lite. Ja. Och det här sista verket, det enda som har färg? Ja, det var någonting som jag gjorde egentligen efter att jag var färdig med hela den här serien. Men eftersom jag gjorde det under ungefär samma period så är det samma teknik och jag var liksom lite inne i samma hela så här skaparenergi. Så jag inkluderar den i utställningen också. Kan man gissa att den här pekar på vad som kommer efter detta? Nej, inte det kan man inte. Nej. Nå, färg är en del, ja. Jag kommer inkludera mer färg. Men att nästa serie jag kommer skapa så är ju för det första helt analog då. Och rätt annorlunda. Ja. Men att färg kommer vara med också i det. Ja, en väldigt njutbar bild. Det poetiska som finns i de helt monokroma eller svartvita bilderna så får ytterligare här en dimension tycker jag när färgen kommer in också. Ja. Den här var egentligen ett beställningsuppdrag som jag gjorde till en musiker i Irland. Aha. Och efter vi har skapat den så bestämde vi att vi gör en liten upplaga på den också. Tillsammans liksom. Ja, en strålande utställning, Kristoffer. Ja, tack så mycket. Den ska ni gå och kolla på.